Skellefteå Site East är egentligen nästan 50 hektar skogsmark som ska bli industrimark. Egentligen ett ganska klassiskt anläggningsprojekt. Det som är unikt med projektet är att vi har försökt få hållbarhet att genomsyra hela tillvägagångssättet. Och att vi tror att ska vi komma någonstans, då behöver vi jobba tillsammans som beställare och utförare. Jag tror ju att ska vi liksom nå långt med de här hållbarhetsfrågorna, då är det inte en one man show, utan då måste vi jobba ihop. Så vi gjorde det här som en konkurrenspräglad dialog, heter det enligt LOU. Och gick då ut och frågade, ni som vill vara med på det här, vad har ni för idéer? Hur ska vi skriva det för förordningsunderlaget så att vi kommer någonstans? Vi som beställare kan inte allt redan från början, och då är det väldigt inspirerande att jobba ihop. Branschen måste ju ställa om till mer hållbara anläggningsprojekt. Och vi har ju en driven beställare, vi har drivna personer inom vår organisation i hela Skanska. Vi vill ju jobba hållbart, och det här projektet är ju då som ett bra sätt att påbörja resan mot hållbara anläggningsprojekt. Ett sätt vi har jobbat på, det är ju att Skanska föreslog att vi skulle ta fram ett hållbarhetsprogram tillsammans där vi strukturerat kan jobba med de aktiviteter som behövs. I grund och botten så är det en aktivitetslista där vi har fördelat arbetet mellan oss. Det ligger ganska många aktiviteter på Skanskas projektorganisation, men en del också på kommunens. Att ta vidare till exempel kunskap som vi lär oss i det här projektet. Att sprida kunskap kan vara en sån sak. Vi har ju visionen att bli Sveriges mest hållbara anläggningsprojekt. Men samtidigt så är ju inte här, man tävlar ju inte i hållbarhet. Utan är det andra projekt som säger att ja, men det är vi som är Sveriges mest hållbara anläggningsprojekt. Alltså det, då får vi ju tillsammans lära oss av varandra och komma fram till något ännu mer utvecklande. Det är ju jätteviktigt. Det här, vi bygger för framtiden.